Hej och välkomna tillsammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har jag Oskar Mullberg, vd för RakeTech som rapporterade förra veckan. Oskar, varmt välkommen. Tack ska du ha, Rickard. Och jag tänkte börja om du kan sammanfatta det gångna kvartalet i några meningar. Vad stuckit ut? Vad är ni nöjda med? Vad är ni mindre nöjda med? Ja, vi har haft ett så tråkigt kvartal att det inte är så himla mycket saker som sticker ut på det sättet. Vi är ett stabilt kvartal. Vi såg ökad aktivitet mot slutet av kvartalet, precis som vi också förutspådde att vi skulle göra. Framförallt från den amerikanska marknaden där sport plockade upp i september. Vi såg också ett fortsatt positivt organiskt momentum på våra kärntillgångar som vi också förutspådde att vi skulle göra. Vi hade bra momentum ute i Q2 som fortsatte in i Q3 och vi har också sett ett fortsatt och ökande stort intresse för vår senaste satsning som heter Affiliation Cloud. Så att det blev egentligen ganska likt det som vi förutspådde att det skulle bli helt enkelt, och inte så vansinnigt mycket saker som stack ut. Okej, utmärkt. Och ni gav ju en uppdaterad guidning i samband med kvartalsrapporten. Kan du bara beskriva lite vad den innebär för er och sammanfatta den? Mm. Vi har ju tidigare guidat då för helåret på att vi ska komma in på en omsättning på mellan 50 och 55 miljoner euro. Och vi har sagt att vi ska ha en marginal, en EBITDA-marginal på mellan 40 och 44%. Och vad gäller omsättningen så är vi bekväma med att vi kommer komma in inom det här intervallet på ett bra sätt. Så någonstans mellan 50 och 55 miljoner euro. Det som är lite nytt är att vi tror att vi kommer komma in strax under 40%, som alltså var i den nedre delen av intervallet vad gäller marginalen då. Och det här beror framförallt på hur vår produktmix har förändrats lite grann sen vi satte de här målen. Så vi har lite större tillväxt inom de områdena som har lite lägre marginal och på de marknader som har lite lägre marginal. Men som sagt, även om det nu är vi ju en bit in i sista kvartalet, men det sista kvartalet ska man komma ihåg är det starkaste kvartalet generellt sett på året i vår bransch. Och det finns fortfarande en hel del faktorer som gör att det råder en viss osäkerhet kring marginalmålet, där det kan bli bättre än 40% också, men vi vill vara lite försiktiga där, så att vi guidade på strax under 40% på marginalmålet. Okej, bra. Det löper ganska bra in på mina två nästa frågor. För första noterar jag att er organiska tillväxt var starkare än mina estimat i kvartalet. Men lönsamheten och marginalen något lägre, vilket gjorde att EBITDA:n var lite lättare. Och är det just den här intäktsmixen som är då orsaken till att ni nu kanske växer lite snabbare och att då, eftersom det är en lägre bruttomarginal i de andra intäktsbenen, att lönsamheten kan bli något lägre? Precis så är det, Rickard. Det är helt enkelt precis vad du beskriver. Och vi är opportunistiska, vad ska man säga, om man får använda det ordet. Men vi har ju såklart våra långsiktiga finansiella mål, men vi kommer inte heller för den delen att stå tillbaka när det öppnar sig affärsmöjligheter som du har gjort nu med Affiliation Cloud och Sub-Affiliation. Så tycker vi att det är viktigt att faktiskt ta de möjligheterna. Det har en, precis som du beskriver, en lägre bruttomarginal som ju påverkar marginalen då. Så att det är helt enkelt en marknadsmix och produktmixfråga i det här fallet. Som påverkar det. Bra, och i er presentation ni hade i samband med kvartalsrapporten så presenterar ni lite mer data på de tre intäktsbenen ni har. Kan du bara sammanfatta dem och beskriva de skiljer sig lite i lönsamhet och tillväxt? Mm. Om vi tittar på Affiliation Marketing, som är vårt bread and butter. Det är alltså att vi driver digitala konsumentprodukter som
jämför odds eller presentera matcher eller jämför olika kasino och nykundserbjudanden till exempel som riktar sig mot slutkonsument. Många konsumenter använder de här då innan de blir kund hos ett spelbolag. Och om man då har använt någon av de här tjänsterna och sen blir kund hos ett spelbolag så får vi en ersättning för det från spelbolagen. Och i de flesta fall får vi en mix av engångsersättningar. Det kan vara marknadsförings, alltså man har olika typer av annonser eller placement fees, fixed fees som vi kallar det, som spelbolagen betalar. Det kan också vara att vi får betalt i CPA, det vill säga när en kund blir kund så att säga. Så får vi viss ersättning och sen är det också en komponent som består av rev share, det vill säga att vi får en liten del av det som den här kunden som vi har skickat till spelbolaget, hur mycket av de intäkterna som den genererar for life hos spelbolaget. Det här är ett oerhört lönsamt affärssegment, marginaler upp mot 80%. Som är, ja, det är som sagt ett otroligt lönsamt affärssegment. Men det man ska komma ihåg här då är att det kräver också väldigt långsiktiga investeringar innan man kommer till en sån position att man faktiskt då rankar på ett sånt sätt som gör att konsumenterna hittar till våra tjänster och inte till någon annans tjänster. Så att oftast har vi investerat under väldigt många år för att ta oss till de här positionerna eller så har vi köpt bolag längs med vägen som i sin tur har gjort de här investeringarna tidigare. Så att, men om man väl har de positionerna så är det ett väldigt lönsamt affärssegment. Det andra affärssegmentet är sub-affiliation då, där vi har klumpat ihop Affiliation Cloud och Raketech Network. Och de är egentligen samma sak, fast på två olika sidor av myntet kan man säga. Och i grund och botten handlar det om att vi upplåter vår tekniska infrastruktur åt konkurrenter egentligen. Och så hjälper vi dem och spelbolag, det vill säga våra kunder, att hitta varandra på ett effektivt sätt. Vi har funnits i branschen i lite över 10 år så vi har hunnit bygga en hel del infrastruktur som gör att vi är duktiga på att hantera alla de komplicerade flödena som man behöver kunna hantera. Allt från compliance på enskilda marknader, vad får man säga när och till vilken konsument och så vidare. Och sen från betalflöden såklart och kampanjer och så vidare och oddsintegrationer och annat. Så att all den här infrastrukturen erbjuder vi åt konkurrenter och vi tar helt enkelt betalt genom att vi skär emellan lite grann på vad spelbolagen betalar till dem för deras leads som de skickar vidare. Och Affiliation Cloud är i huvudsak organiska affiliates, det vill säga sådana som gör ungefär samma sak som vi gör. Jämförelsetjänster och liknande och Raketech Network är sådana som jobbar med betald marknadsföring, det vill säga man riktar sig direkt till en uppsökande marknadsföring där man gör olika typer av bannerannonsering eller Google-annonsering eller social annonsering mot potentiella spelare då. Men i princip samma sak, det är vår infrastruktur och våra kommersiella deals som vi upplåter. Det här affärsområdet är inte lika marginalstarkt som vi var inne på, utan ligger i de nedre regionerna 10-20, kanske upp mot 30%, men någonstans runt 20% kanske. Beroende lite grann på volym och å andra sidan så har det ju fördelen att vi inte har några enorma investeringar här utan det är ju så att säga våra konkurrenter, våra klienter som har tagit de investeringarna och står för den risken och vi har också tanken är att vi då i en förlängning har en väldigt stor samling av sub-affiliates vilket gör att risken för enskilda produktrisker blir väldigt mycket mindre. Så mindre risk, mindre investering men också då såklart en lägre marginal. Och det sista affärsområdet är bettingtips och rådgivning eller advice som vi säger. Och det här handlar om att vi helt enkelt säljer rådgivning som baseras på statistik, sportstatistik och det här gör vi via automatiserade tjänster, vi gör det också via mail, olika typer av mailprenumerationer eller telefonrådgivning faktiskt i vissa fall och det här gäller uteslutande för USA. Och vi har ett stort team i Baltimore som bevakar alla stora sporter egentligen i USA och de har experter inom och är rådgivare och experter inom alla sina specifika områden. Och då är det alltså slutkonsumenter som betalar för att få hjälp med hur de ska lägga sina spel. Och vi tar betalt genom engångsavgifter om det är någon speciell match som man vill ha hjälp med.
Men vi tar det i, som är lite mer vanligt, det är att man helt enkelt köper prenumerationer som gäller en viss sport och en hel liga, eller två hela sporter och en hel liga. Så får man tillgång då till den statistik och data och rådgivning vi har. Och i de allra flesta fall så har vi också något som är lite unikt. Det är att vi kan prissätta oss på ett sätt som gör att det blir väldigt attraktivt att använda våra tjänster, men att vi också tar en bonus utifrån då huruvida vår rådgivning leder till att spelaren lägger bra, får avkastning på sina investeringar, ska jag säga, på sitt spel. Det gör å andra sidan att det blir lite volatilt beroende på hur bra våra råd är, helt enkelt. Det vill säga en slags omvänd situation mot hur spelbolagen får det, vi alltså spelar mot spelbolaget, så när det går bra för spelbolaget så går det dåligt för oss och tvärtom. Okej, och jag har noterat, och det har pratats lite om det på marknaden, att en del av de stora amerikanska operatörerna, till exempel Rush Interactive och DraftKings och liknande, har pratat om att kundanförskaffningskostnaderna har sjunkit lite på senare tid. Är det här någonting som ni har märkt, och de här bolagen trots allt är era slutkunder? Ja eller nej. Dels så har ju vi inte, den största delen av våra intäkter i USA hittills är ju från speltips och rådgivning. Visserligen har vi ju en en substantiell del som också kommer från traditionell affiliation i USA, såklart. Men vi har inte, jag har också läst om det och jag har också hört från konkurrenter att man har haft vissa tuffa diskussioner vad gäller priset, men vi har inte riktigt upplevt det än faktiskt. Så att sen skulle jag mer, om man får liksom resonera om den marknaden, så har ju USA, befinner sig fortfarande i och för sig, men det är en väldigt stark tillväxtmarknad där man förväntas ha 35% tillväxt år över år i några år till. Så att det är många delstater som har kvar att reglera och marknaden går från offline till online väldigt, väldigt snabbt. Så att det har varit en situation där spelbolagen har velat ha en så stor position som möjligt, men inte nödvändigtvis varit så himla brydda om sin lönsamhet. Och det har vi också sett, att det finns en hel del bolag som har fått stryk i USA för att de har haft den approachen, och nu behöver de ändra den strategin lite grann. Så att jag tror att vi kommer att behöva se framöver att spelbolagen i USA anpassar sina marknadsföringskostymer lite grann efter förutsättningarna. Och då kan man tycka att det är då en såklart dålig sak för oss. Men vi ser det som en positiv sak. För det som händer när man behöver anpassa sin marknadsföringskostym, det är att man går till affiliation. För affiliation är ju det enda, den enda marknadsföringskanalen där du faktiskt har en partnerrelation med din marknadsföringskanal. Det vill säga att, precis som jag beskrev förut, i hur vi tar betalt för våra tjänster, så baseras det på att vår kund faktiskt blir nöjd med vårt resultat. Ju mer pengar kunden tjänar på de leads som vi skickar, desto mer betalt får vi. Medan i vanlig traditionell marknadsföring och sponsra arenor eller fotbollslag eller köpa reklam-tv, vad det nu kan vara, där är det annonsören som står för hela risken. Så att det vi har sett i andra delar av världen är ju att affiliation är fortfarande det ett väldigt, väldigt, om inte det absolut mest vanliga marknadsföringssättet för spelbolag. Och här tror jag att amerikanerna kommer att behöva lära sig att det kommer bli så också på den amerikanska marknaden. Jag tror man har sett affiliation lite mer så som man ser affiliation inom e-handel till exempel, där man ser det som kanske 5-10, upp mot 12% av sin marknadsföringsbudget. Så tror jag att spelbolagen har resonerat i USA tidigare, men jag tror att man behöver ha lärt sig lite den läxan att det är nog faktiskt affiliation som kommer stå för den största delen nya kunder. Okej, utmärkt. Och i min Q1-uppdatering i år så skrev jag lite om Affiliation Cloud. Och vi skrev om det med rubriken lanserar potentiell diamant. Kan du beskriva lite den här produkten och lite hur ni känner att den har utvecklats under kvartalet? Jag noterar att ni hade lite nyheter i samband med ett conf call här. Mm. Det här är ju lite min favorit. Men det finns...
Vi kan börja med hur det har gått. Det har varit ett jätteroligt kvartal. Vi har otroligt mycket intresse för Affiliation Cloud. Så att det har varit ett upplyftande kvartal i att vi har fått väldigt mycket vatten på vår kvarn i form av att vi tror att vi är någonting på spåret här. Så att i slutet av kvartalet hade vi 20 aktiva kunder på Affiliation Cloud. Så det är fortfarande väldigt litet. Det är en väldigt liten del av vår totala affär såklart. Även om den nu börjar faktiskt bli en... Det är ändå ett tillskott så att säga, men det är fortfarande en liten del. Men potentialen är ju stor. Man tittar på det som jag precis beskrev här, att affiliation som koncept kommer att vara ett viktigt, om inte den absolut viktigaste marknadsföringskanalen för kundanskaffning för spelbolag under en forever egentligen, med tanke på hur den här branschen ser ut med marknadsföringsrestriktioner och så vidare. Så kommer affiliation och som sagt vara stort i alla världsdelar. Om man tittar på det som händer i Sydamerika och andra delar av världen så växer iGaming jättekraftigt. Och det blir regleringar efter reglering efter reglering, så det blir ett väldigt komplicerat landskap. Och samtidigt som operatörerna konsoliderar sig och blir större och större, vilket gör att den här mötespunkten mellan affiliates och operatörer blir mer och mer komplicerad. Det blir mer och mer regler, det blir mer och mer administration och pappersjobb och förhandlingar och så vidare. Och spelutbjudandet blir mer och mer granulärt. Så man kan spela på varenda liten sport och varenda liten aktivitet inom varje enskild match och så vidare. Vilket gör att man måste vara väldigt snabb med erbjudanden och promotions ut i sina annonsnätverk. Och här finns det inte riktigt någon superbra lösning för att lösa den här komplicerade situationen. Förutom Affiliation Cloud. Så att med tanke på vart den här marknaden är på väg så tror jag att vi har hittat en bra sweet spot. Och vi har en del utveckling kvar såklart, men jag tycker att produkten som den är idag är tillräckligt bra nästan för att kunna rulla ut stora trumman. Vi sa att vi skulle slå på stora trumman här någon gång i kvartal 1 nästa år. Vi hoppas kunna göra det. Men som sagt, jag har väldigt goda förhoppningar om det här ur ett långsiktigt perspektiv. Så på några års sikt så tror jag att det här kan bli väldigt, väldigt stort om utvecklingen fortsätter som det gör. Utmärkt. Och eftersom vi pratat mycket om just digital marknadsföring och att det är en viktig del inom er industri, kan den här mjukvaran användas för andra typer av ämnen, till exempel e-tailers också, som investerar mycket i affiliation? Ja, det kan den absolut göra. Sen är det klart att grundläggande funktionaliteten, de flesta branscher har ju ungefär samma problem. Sen är ju iGaming lite mer specifikt eftersom det finns otroligt komplicerat regelverk med olika licenskrav och marknadsföringsrestriktioner på vad man får säga och så vidare. Så det är lite speciellt i vår bransch, eller i våra kunders bransch ska jag ändå säga, där det gör att det här blir lite extra bra, men absolut så finns de här problemen inom egentligen alla branscher. Så att man kan tänka sig att man kan applicera det här på fler branscher. Jag skulle säga att kanske 80% av det vi har byggt idag går att applicera på egentligen vilken bransch som helst. Och sen så 20% skulle man i ett sånt scenario behöva finjustera. Och vi pratade lite om, ni pratade lite om planerna kring det här segmentet i samband med ni lanserade. Men hur ser framtidsplanerna ut kommande 2-3 åren för Affiliation Cloud? Ja, men vi har faktiskt inte vågat oss på att revidera det vi sa. Utan det vi sa var att vi tror att inom 2 år så har vi en run rate på 10 miljoner per år för det här segmentet. Och det är en, så att säga, det är inte ett moonshot gissning utan det är en högst realistisk gissning. Så att om saker och ting utvecklar sig ännu snabbare så kommer ju naturligtvis det här segmentet utvecklas ännu snabbare också, om marknaden utvecklas snabbare. Utan det är en realistisk gissning, och det tycker jag verkligen att det här kvartalet har bevisat att den första prognosen är högst realistisk.
Utmärkt. Och slutligen, det närmar sig roligheter. Det är nämligen så att vi går in i Q4 och vi har ett stundande fotbolls-VM. Hur brukar säsongsmönstret för er se ut i vanliga fall över Q4? Och hur har det sett ut över oss större mästerskap inom fotboll, som till exempel nu vårt stundade VM? Ja, det här är ju en jätteintressant situation för att den här typen av, alltså fotbolls-VM är världens största sportevent. Det har ju naturligt en jättepåverkan på framförallt på sportsbetting. Sen har ju fotbolls-VM inte spelats på den här perioden av året tidigare. Så det är ju en ganska nytt, eller det är ju ett helt nytt fenomen att inte ha det då under semesterperioder i juni, juli där det brukar ligga. Så det gör ju att det är lite svårt att förutspå. Vi vet ju att det kommer vara otroligt mycket aktivitet såklart, men exakt hur det kommer skilja sig mot ett normalt event, det är lite svårt att säga. För sen är det också så att just den här november, december är också normalt sett högsäsong vad gäller kasino. Men också inom många andra sporter, det är liksom ligor som pågår för fullt och så vidare. Så att det, frågan är ju huruvida det kommer att accelerera allt sammans eller om det kommer kannibalisera kanske på någon av de andra. Det är lite svårt att veta. Vårt antagande är att det kommer att accelerera, men vi har inte lagt in vi har nog dämpat våra förväntningar något mot de där i läget i juni. Men vi tror ändå på en accelerering av aktivitet generellt. Sen så behöver jag också lägga in då det faktum att vi hade under Q3 hade vi 25% av vår omsättning som kom från sport. Och då ska vi komma ihåg att absoluta lejonparten och de sportintäkterna härstammar från USA. Där man inte riktigt är lika... Man är inte riktigt lika intresserad av vår typ av fotboll helt enkelt. Så att vi förväntar oss ökad aktivitet generellt inom gaming, betting och spel. Vilket är positivt för oss. Men inte någon dramatisk effekt på det sättet som kanske en tydlig sportaffiliate enbart operatör skulle märka. Okej, utmärkt. Oskar. Tack för att du tog tid och var med på den här intervjun med mig, Rickard Engberg på Erik Penser Bank. Och vi hörs igen på Erik Penser Banks temadag med fokus på digital underhållning och sport senare denna vecka. Det gör vi. Tack så mycket, Rickard. Tack så mycket, Oskar.